färger lyser klart och allt får vara underbart. Här öppnas den för en stund. Dörren till lyckans djupa brunn. Vi ser det som så att hon anfäktas, kan vi säga, utav tankar, och då går hon avsides och motar bort de här som jagar henne. Och sen kommer hon tillbaka och är som normal igen då. Men så går hon iväg när det kommer över henne då, och så är hon borta en stund då. Och grälar på de här figurerna som jagar henne. Och så kommer hon tillbaka och så är det bra igen då. Det som är jobbigast är att man inte själv förmår att göra någonting åt det. Väck mig om 6 timmar då. Hon var ju flicka nummer 4. Och det första barnmorskan säger, åh, en pojke. Och då liksom, ooh. Nej, säger hon sen, det var en flicka. Hade hon sett fel. Hon var ju lite tillbakadragen från början och lite tyst och började tala lite sent och så. Och det var ju rätt långt in, hon var ju, hade ju slutat skolan när hon fick den diagnosen. Och vi ville väl inte tro att det var sant. Varför jag tror mig på kroppen och så här, det är väl för att förstå att vakna liksom. Jag har haft väldigt svårt med det just. Min sjukdom kan ju vara så att jag kan inte prata så bra. Att det blir så sluddrigt. Så jag måste ju hitta på något för att ta bort det. Ibland är Teresa omöjlig att förstå. Därför att man inte vet hur de här demonerna som finns inom mig, hur de fungerar. Samtidigt så har hon en väldigt bestämdhet. Hon är oerhört musikalisk. Och hon säger ju till de mest etablerade musikerna, så där tycker inte jag att det ska vara. Så att hon är... Är hon en klippa? När jag står på scenen då, alltså, då är det ju att jag kör på. Det är inga alls problem då. Det är det som är så kul. Och se fram emot varje ny premiär och varje nytt, nu ska jag åka dit och sjunga. Och det här finns ju då i hela hennes väsen idag, att hon har en uppgift. Jag är faktiskt lättad på scenen, det är jag. För då känner jag att, ja, då är det att ingen stör mig. Så är det.